Rimlig sak. Retur i Stockholm året därpå. Ring lägger frisparken. In mot mål för långt med Ove Gran för skallen. Och där gör Torbjörn Jonsson 1-0 för Sverige när bara en knapp minut återstår av första halvleken. Utomordentligt snyggt gjort av Ove Gran när han fiskade upp den långa passningen alldeles innan den gick dö. Och lika påpassigt av Torbjörn som dök upp förbi ett förvånat tyst försvar. Det var verkligen skojigt det här. Ställningen. Bergmark upp når inte. Och Brunnenberg kommer och Krämer slår in kvitteringen för Tyskland. Det var verkligen en händelserik minut. Chalemil fot i vägen, men tyskarna håller greppet. Krämer nu. Och Bergmark. Och Grosser. Arvidsson! Halvräddning och tysk ledning med 2-1 genom Ove Seeler. Knappt 10 minuter har gått av andra halvleken och tyskarna leder med 2 mål mot 1.